Goddag, far. Goddag, Emil. Slå dig ner, Emil lille, så får du lite kvällsvad. Ja, jag måste tala med far och mor. Jag har fattat ett beslut idag. Har du det gjort? Ja, ett viktigt beslut om min framtid. Jag ska utvandra till Amerika. Ska du utvandra till Amerika? Ja, det säger jag. Så jag säger. Min son. Ta då väg 45 till Rydaholm och sen 59 till Smalstorp. Nej, det går mycket fortare om du tar väg 41 till Spjutsby och sen väg 115 raka vägen över Bredaryd. Det är mindre trafik där. Ja, men inte ska han över Bredaryd. Där är det ju vägarbete. Det går med Klara. Då tar väg 45. Tyst med er. Jag har ändrat mig. Har du ändrat dig, Emil lille? Ja, jag struntar. Jag utvandrar till Amerika. Var ska du gå, Emil? Det ser ut att mjölka kon. Det är dags nu. Ja, men du tar då till höger vid gödselstacken och sen går du på. Jag visste gå till höger. Jag